Nicolina Pernheim på plats i Stockholm och Svenska Parasportgalan. Hur är känslan i kroppen? Jo, men det är bra. Det är kul att vara här. Absolut. Ja, du är också nominerad till årets förebild. Hur känns det? Det är jätteroligt. Alltså, förebild är ju det. Det är väldigt fint, speciellt för att se som förebild för yngre paraidrottare är något väldigt stort och det är något jag tycker är jättekul. Är det någonting du tänker på i vardagen så att säga, att vara en förebild? Nej, alltså det ska man alltid tänka på och vara. Mm. Men det är ingenting man kan gå runt och tänka på, men det är klart att man måste alltid fundera på vad man gör och så att man gör rätt saker. Mm. Hur viktigt är det med förebilder, hade du sagt, inom parasporten i Sverige? Jätteviktigt, och det behövs verkligen. På vilket vis? För de yngre att ha folk att se upp till som de kan jämföra sig med och också som de kan träffa och känna att de har någon som är lite som dem. Mm. Grattis till nomineringen än en gång och ha en underbar kväll. Tack så mycket. Tack.